Äntligen! Nu är Biggan hemma. Nu står hon på uppfarten. Och det är här hon ska förbli. Hon har lämnat sitt garage och sin bostad i Staffanstorp. Vi har sagt upp det. Och nu kommer hon vara hemma. Och det är för gott. Ja! Förutom när vi är ute och hälsar på er ute på vägarna och har trevliga husbilsträffar och gör Europa osäkert. Men nu tänkte jag faktiskt, ja, ni ska få se hur det går med carportsbygget och så jäkla soppa det. Vilket slit. Nu har vi har rivit det gamla och nu ska ju det nya byggas. Det är ingen lek alltså. Det är nästan som att bara, vi skulle haft ett garage någonstans istället. Men vi vill ju ha henne hemma så att det ska vara så enkelt som möjligt att bara hoppa i och dra ut på vägarna. Såklart. Men nu ska hon fyllas med vatten. Vi ska även byta filtret till vattenfiltreringen. För det är ju dags. En gång per säsong. Ja, hon ska ju bäddas och fixas. Ja, kylen ska igång och den ska fyllas. Det är mycket nu. Häng med! Ja, det var det fredag. Yes, äntligen. Så Biggan ut ur garaget. Trevligt. Hon ska faktiskt till skadeverkstaden. Vi har ju ett par små dings, eller bucklor. Bland annat en här på dörren som är, ja, den är lite svår att se i detta ljuset. Och sen har vi även ett litet trams på här faktiskt. Det gillar vi inte. Saker och ting ska vara i ordning. Nu ska jag köra upp till Tollarp, till Moses bilakering. Där ska hon in, bli fixad och fin. Och sen ska hon flytta ut härifrån. Eller hon flyttar ut redan idag. Hem till Luddan. Va? Äntligen. Under alla år vi har haft husbil så har vi haft drömmen om att ha tomt hus och husbilen hemma så att man lätt kan dra ut. Men nu ska vi dra till Tollarp. Häng med på detta. Ja, det var man framme. Var inte i Sätaröd, inte i Tollarp som jag trodde. Men här ute på Vischan så ligger Mose. Ja, då är Biggan lämnad som ni känner till. Där finns ju alltid en liten del i en som är nervös. Hur kommer det här bli nu? Med skadereparationen. Men jag hoppas det blir bra. De verkar kompetenta och vet vad de ska göra. Så jag återstår om en vecka så får vi se resultatet. Och sen är det besiktning. Och sen är det påsk. Och då ska Biggan ut på festlighet. Ja, då är en och en halv vecka gått ungefär. Nu är jag på Moses bilakering och ska hämta hem älsklingen. Hon ska ju besiktas i eftermiddag. Ni ser här på resultatet. Det är skuggsidan förvisso, men det ser väldigt bra ut. De är sjukt kompetenta här verkar det som. Och här har vi också... Superbra. Jättefint jobbat faktiskt. De lackade hela dörren, fick maskera fönster och ramen runt. Och så ny dekal där på. Sjukt nöjd. Och nu ska vi dra till Malmö. Nu ska hon få stå utanför mitt jobb en dag här. Det är besiktning eftermiddag som sagt. Tjoho, hoppas det går bra. Ja, då var arbetsdagen över. Jag har stått här idag på utanför Malmömässan på en grusparkering. Det gick ju bra. Så jag stod faktiskt ett par husbilar här i morse för att fråga dem. Ja, stått här ett par dagar på Easy Park här. Perfekt. Man blir ju alltid lite smånervös. Det är ju inte lätt att parkera i storstan alltid och få plats med stora bilen. Men nu bär det av till Lomma. Besiktning om 26 minuter. Hoppas det går bra.
Ja, då var man framme i Lomma. Spännande värre. Ja, det var länge sedan man besiktade en husbil nu. Anneli brukar alltid vara med på det här, så man står man med detta själv. Nervös, även om man inte bör vara det. Det är ändå så pass ny bil. Men man vet aldrig. Biggen är frisk! Underbart. Jämna fina bromsar och K-värdet är noll. Och, det är, hon är ju en redig tösen här. Va? Så glad jag blir. Det var väl egentligen ingen anledning att hispa och vara nervös. Men man vet ju aldrig. Det är alltså... Saker kan ju hända. Men underbart. Nu får hon rulla på i 12 månader till. Någonting jag inte visste faktiskt. Jag vet inte, känner ni till det? Att, för jag frågade det, ja men har du varit besiktad innan? Ja, jo, den var besiktad över 100 mil. Och det var, måste ju varit när vi köpte Biggan. Så då är det tunga husbilar, så är det varje 12 månader. Och ja, för, i och med att den är så pass ny, för det är väl besiktningsfritt. Får kolla upp det. Sätter det där uppe. Eller där. Ja, nej. Det tål att kolla sig. Jag trodde faktiskt att det var första. Men hon är uttagen 2021. 2024 nu, 3 år. Jag hade för mig att det var första efter 3 år. Men det kanske är var 12 månader oavsett ålder på de här tyngre flickorna. Ja, nej, så nu är det bara att bege sig hem till Luddan. Imorgon är jobbdag också ju. Just det, ja. Det är det. För vissa. För mig. Sen är det påskfirande. Tralala! Det ska bli nice, ut och träffa lite goa vänner. Öxen och Karina bland annat, Magnus och Pernilla och ja, massa goa. Ove, Aune och Sivan. Vilken helg vi kommer ha. Det hoppas det blir fint väder, men det känns som att det börjar bli lite vår i luften nu. Knoppar börjar brista och tempen är liksom, den är tvåsiffrig. Så att det är aces in my book. Ja, men då är det dags. Ny säsong, nytt filter, såklart. Superenkelt. Det är bara att ta, skruva av. Av med det gamla. Ja, det var lite smutsigt faktiskt. Gammalt vatten. Detta har ju suttit i sedan vi använde bilen förra året. Nytt fräscht filter. Så det är så jäkla simpelt det här. Allt. Får liksom bara hålla ett rent vattensystem, ren färskvattentank och så vidare. Så, ready to rock. Check på den. Tar vi nästa. Förresten, är ni intresserade av sådana här filter? Vi har sålt hur många som helst av de här under vintern. Jättekul. Vi säljer de här till självkostnadspris för vi har en jättebra deal med BVT som är vår leverantör. Fått jättebra priser och de säljer vi oavkortat till er. Så att är ni intresserade, skicka ett DM på Insta. Vi kan lägga med den här filterfilmen där vi går igenom alla saker som ja, hur det renar och hur man använder det och så vidare. Nu ska jag fylla färskvattentanken. Ja, och fylla färskvattentanken med det här filtret är ju verkligen det enklaste. Inlopp, utlopp. Den här går till färskvattentanken. Den går in från vattenledningen. Det filtreras på vägen in. Happy days. Hur enkelt kan det bli? Ja, nu har jag gett mig in på ett... Tänkte jag fick en sån här tanke om att jag ville ta och effektbelasta batterierna. Eller göra en test på batterierna, bodelsbatterierna, så att de är okej skick. Så jag har gått och köpt en sån här liten battery tester and analyzer hammer-grej från Jula, tror jag att det är.
Och sen tänkte jag, hur gör man det här bäst nu? Jag tänkte, då vill jag ju inte ha ström på och jag vill inte ha liksom EBLen inkopplad och sånt där. Så jag har kopplat ur all ström, tagit bort batteripolarna. Jag vet inte om det är rätt. Men jag tänkte, då är ju batteriet bara som det ska vara. Då får den ingen ström till sig. Och så har jag gjort en liten test. Och den säger, good battery, 13,68 volt, 967 CCA. Jag var ju tvungen att googla CCA på batteriet här, eller på den här mätaren, det vad det betyder. För då ska man ställa in ett värde där, som batteriet har. CCA står för cold crank amperes. Så kall starts ampere, tror jag att det är på svenska då. Och sen har jag googlat på vårt batteri och slog vår beteckning och ampere på Vartas hemsida. Och då fick jag upp att det skulle vara 680 CCA. Och nu när man har gjort det här testen då så visar det att det är ett good battery. Och där trycker man in den här ratingen då. Som ni kanske ser. Rating 680, där kan man ställa själv. Jag satte den på 680 i och med att det är det som leverantören säger. Jag tror att det är rätt. Och så gör den en liten test. Tar några sekunder. 13,66, 966 CCA. Så att jag förstår inte varför det är mer än vad det är på återförsäljarens hemsida. Men good battery är good enough for me. Jag vill bara kolla så att det är rätt. Och detta här är ju vårt original AGM-batteri som kommer ifrån där bilen är tillverkad. Om det kommer från Detlefs eller det kommer ifrån, det måste du göra. Detlefs i Tyskland där bilen är tillverkad på Detlefs Strasse. Så det är kul. Ja, men i och med att bilen är ju från, den är ju tillverkad 19. Men den är inte uttagen från 2021. Och jag tänkte att det är mycket tid som bilen har stått och inte använts. Och när vi köpte den så hade den ju bara gått 109 mil. Och vem vet under den tiden hur bilen har varit uppkopplad med ström och hur batteriet fått laddning och så vidare. Det kanske hade blivit dåligt. Men nu har vi svart på vitt. Good battery. Check på den. Nästa punkt. Helt ärligt. Alltså i de här nya moderna bilarna kunde man inte monterat batteriet på ett bättre sätt. Jag vet inte om ni såg, men jag var tvungen att montera bort hela passagerarstolen. Det var bättre förr kan jag säga. I bettan. Men det är det värt. Man blir gammal. Och var den akrobatiska övningen över. Nu tänkte jag faktiskt gå på och montera vår nya GPS. Den har legat där inne i tvättstugan och samlat damm i x antal månader. Så vi ser hur vi kan do it this på bästa sätt. Ja, men det här blev ju faktiskt rätt så smutt. Schysst liten rund plastplatta med dubbelhäftande tejp som man satte fast i den här lilla panelen. Och då tänker jag att då kan man, om man är liksom lite närsynt så har man den så. Annars fäller man ner den så här och har den på detta sättet. Så att det var en schysst central punkt i bilen. Ändå nära att nå. Tänkte man, ska man ha den i vindrutan? Är det en halv kilometer för att trycka på en knapp liksom på skärmen? Det funkar ju inte. Så långa armar har jag inte. Jag är ändå som en gorilla, men ja, men det här blir suveränt. Suveränt. Sjukt nöjd. Jättekul. Ha! One mission. Check. Ja, och skulle man sätta den här plattan någonstans så var det ju på en plan yta. Och dagens moderna bilar har inte så många plana ytor tyvärr. Ja, men detta blev suveränt. Det blev jag jättenöjd med. Så, next mission. Ja, och så var det den sista lilla uppgraderingen som Biggan får för nu i alla fall. Och det är den här lilla söta Nespresso-maskinen. Lilla Essenza Mini. Och jag tänkte, ja, men jag sparar det lättaste till sist. Tjena. Jag har inte tänkt på var hon ska få ström ifrån. Liten kort sladd. Och inga uttag. Vi behöver elektriker. Ja, tillfälligt så får man väl placera henne så att man kan sätta henne i uttaget här under kanske. Bara precis tillfälligt koppla in henne när man använder henne.
Jag är ingen elektriker och jag tänker inte ge mig in i det i en husbil. Men jag tror nog att vi hittar en bra lösning till sist. Vi har... Det kommer att lösa sig, med andra ord. Det kommer att bli bra. Huvudsaken är att vi får vårt kaffe. Men man kanske kan hitta på någon bra lösning här bak till ryggstödet eller någonting. Men har ni en liknande bil eller liknande setup, hur hade ni gjort? Kom gärna med förslag, för att man vill ju gärna inte ha så att kabeln, man kan ju också lägga en kabelkanal, kan man ju ha. Men jag hade en fundering först på att sätta henne här, så som många Adria-bilar har, tror jag. De har något väggmonterat fäste. Men så har vi de här prylarna, hyllan och krokarna. Och sen vill man ju inte ha den för högt upp heller, för att gå i luckan. Så det blir liksom hela den här, och sen då ska man kunna öppna den här. Och då kommer hon ju rätt så långt ut. Ja, det är nöt. Jag behöver er hjälp. Var hade ni satt uttaget mest logiskt, ni som har liknande bilar eller har gjort det här tidigare? Man vill ju att allting ska ha sin plats. Jag hade först en tanke om att ha kaffemaskinen här precis vid vasken. Där skulle man ju försöka kunna ha den. Fixat ett fäste här. Där är den ju verkligen inte i vägen heller. Kanske man kunde montera ett fästet på väggen här och fått upp den lite. Det är väldigt nära kranen, men den går ju fritt. Så jag tror nog att det hade funkat. Ja, nej, men jag känner mig rätt så nöjd. Nu ska jag bara ta och göra lite uppdateringar i GPSen. Jag sa att den hade 5 timmar och 45 minuter uppdatering som ska göras. Jag gör det inne i huset. Lamporna, de här batterilamporna är laddade. Ja, de är så jäkla fiffiga. Vänta lite, ska ni få se. De ser ut så här. Jag fick ju ett tips på Insta av en följare. Och där är on, off och auto. Auto med sedan IR-däckar i mitten. Så den tänds. I will show you soon. Har vi ju en lampa som sitter här. Så räcker man in näven där. Tänds den. Så sitter den med en liten magnet. Och vi har en liten platta där uppe, om ni ser. Oj, ja, det gick ju jättebra. Där. Magnet, så. Nu kom den på rätt plats. Så ser man vad man har i skåpen här. Och det är lite fiffigt. Belysning när man behöver det. Och så har de någon timer på, vad det är, 30 eller 60 sekunder. Och så uppladdningsbara. Klockrent. Då behöver man inte göra massa uttag och hålla på och dra massa ström och grejer. Så det är ett bra tips. Jag tror jag köpte den på Amazon. 5 pack för 100... Eller var det 3 pack eller 5 pack för 179? Det var i alla fall inga stora kostnader. Så köpte vi och de är vi jättenöjda med. Tyvärr så har jag ingen länk. Men ni såg ju hur de ser ut. Lite ett sånt uttag där för att ladda. Night light. Står där. Sök på det. Och sen IR-däckan sitter i mitten där. Så när man är och famlar i utrymmena så tänds den. Och det är ju nice. Det tycker jag är riktigt bra. Jag tänkte att visa er igen. Ni fattar principen. In med näven bara. Så tänds den. Jag tycker de är himla smutt alltså. Dagens tips. Ja, men det börjar bli bra här, ja. Jag är så jäkla sugen på att ut och köra. Så himla sugen. Påsk. Nu ska det ske. Jag är så jäkla lycklig. Som sagt, det är verkligen från hjärtat det här. Biggen är hemma. Hon är hemma för gott. Hon ska inte stå och parkera någon annanstans. Hon ska vara här. Ja, jag måste visa er carporten förresten. Eller den tilltänkta carporten. Kan ni få se. Där vi har hållit på med. Jag vet inte om ni kommer ihåg. Vi ska lägga till. Här i denna vyn.
Så jag lägger Anneli till en bild. Före och efter. Så här ska det bli en riktigt saftig och fin stor carport till vår kära biggan. Här kommer hon ha det bra. Ni ser ju plintarna där borta. Och hela vägen hit. In så. Och bort där. Där ska hon bo. Aha, det är gött. Hemma hos oss. Men nu tackar jag för mig och det var jättemysigt att få dela den här stunden med er. Det är en magisk dag. Äntligen. Nu för mig är husbilssäsongen igång 2024. Helt underbart. Ta hand om er. See you soon. Jag glömde en grej. Nej, två. Vi skulle ju testa om Vesslorna fick plats. De elbikes som vi köpte i vintras. Alltså, jag skulle väl säga. Ja. Den fick plats. Den andra kan stå bredvid. Det var banne mig på millimetern. Där var jag. Det var banne mig på millimetern. Helt galet alltså. Fantastiskt. Och den här med den lilla pakethållaren. Har vi fixat en vinlåda som jag ska ha fram på den. Strappa fast vinlådan. Så kan man ha saker i den. Så kan man köra omkring på campingen. Och kanske ha med sig en bärs eller en flaska vin. Och ha det riktigt nice. Vilken vinlåda som helst. Den här vinlådan är från en väldigt speciell resa som var för mig och Anneli. När vi var i Österrike. På en av våra favoritproducenter, Salzel. Mycket trevligt. Den sista saken som jag inte ska glömma nu. Om jag inte har sagt det. Så de här har vi fått väldigt mycket frågor om. Hur han bilen hanterar sig. Ljudnivån hög när man kör och så vidare. I och med att det är rejäla nabbar. Och jag ska säga så här. Gummit är väldigt mjukt. Så bilen blir lite åligare på vägen. Alltså. Lite mjukare är de. Eller de är riktigt mycket mjukare. Det är den enda nackdelen jag kan hitta med de här däcken. Och nu har jag ändå kört med husbilen i cirka 2 timmar idag. Motorväg, landsväg. Så den är lite sådär. Och svingar rumpan lite grann. Nej, så farligt är det inte. Men det är det jag har märkt. Ljudnivån, top notch. Alltså jag märker ingen skillnad på de här däcken. Och de förra Michelin-däcken vi hade som var C-däck. Camper-däck. Så att fortfarande jättenöjd med dem. Men det är säkert en vana sak också. Och nu har jag inte kört husbilen på hela vintern. Men ni har frågat. Vi har fått väldigt mycket frågor om de här och det är jättekul. Men jag tycker ändå att hon blev lite snäppet vassare med de sulorna och de fälgarna. Nu ska ni få återgå till det ni gjorde tidigare, eller det ni vill göra. Så tills nästa gång, love you all. Bye bye.